Lloyd! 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 Lär känna Ari Gold, Hollywoods argaste agent. Really? Really? Entourage, onsdagar i tvåan. Du vet hur det började. Och du vet hur det slutade. Men vet du hur det kändes? No one could go through this and not change. We are all casualties. Nu berättas andra världskrigets historia av de som upplevde och överlevde i den största public service-succén i USA:s historia. The War. Seriestart på onsdag i Kunskapskanalen. Omid Jalili kommer ursprungligen från Iran. Han har medverkat i flera amerikanska långfilmer som Pirates of the Caribbean, Gladiator och Mumien. Om en halvtimme ser vi honom i en energisk och rapp stå-upp-show som kombineras med en hel del vassa sketcher. Charlotte Kalla tog hela nationen med storm för någon vecka sedan och alla är givetvis riktigt nyfikna på det nya stjärnskottet. Hon och landslagschefen Gunde Svan svarar på frågor här hos KG Bergström, precis som vår finansminister Anders Borg. Här är säsongens första Rakt på med KG Bergström. Rakt på med KG Bergström. Kvällens gäster, Anders Borg, Charlotte Kalla och Gunde Svan. I panelen, Kjell-Olof Fält och Pernilla Ström. Välkomna till en ny säsong. Första gäst är alltså finansminister Anders Borg. I fjol ökade de personliga konkurserna. Varför det? Ja, det kan ju tyckas lite märkligt givet att vi hade en stark arbetsmarknad. Vi hade stigande disponibelinkomster och fler människor som fick hyfsade löneökningar. Så att det är lite förvånande. Varför inträffar det då? Det har jag inte något entydigt svar på. Vi såg att generellt sett minskade konkurserna rätt tydligt förra året. Men är det ett dåligt betyg på den ekonomiska politiken om folk tvingas gå i konkurs mitt i en högkonjunktur? De centrala variablerna att titta på är om fler människor kommer i arbete, om inkomsterna stiger för vanliga hushåll om vi håller god ordning på de offentliga finanserna. Och där var ju förra året väldigt bra. Vad tycker du om att det är möjligt att få lån genom ett snabbt klick på en mobiltelefon utan någon kreditprövning? Ja, hushållen lånar ju mycket pengar. Just sms-lån har jag förstått att det är i huvudsak är unga människor som använder. Jag är skeptisk till det. Jag tycker att banker ska bedrivas med en stor konservatism. Då och då händer det finansiella kriser och de beror ofta på att bankerna glömmer bort att hålla ordning på sina långivning. Så att jag tycker man ska vara konservativ i den typen av frågeställningar. Konsumentverket har begärt hos regeringen att lagen ska ändras så att de blir tvungna att göra en sån här kreditprövning. Ännu har det inte kommit en sån lagändring, varför inte? Ja, det är ett ärende som ligger på Mats Odell. Det pågår en beredning där och jag vill inte trampa in i den. Men jag kan väl säga att jag tycker det är märkligt att man på enkla förhållanden kan låna rätt betydande summor utan att det sker en vettig prövning. Men varför har inte ni politiker uppmärksammat det problemet? Ja, det har uppmärksammats. Det har diskuterats. Men det har inte lett till någon förändring? Nej, men förändringar bör ske efter vettiga beredningar och det återkommer säkert Mats Odell till. En del av de här ungdomarna, de tar till exempel 29% av dem använder lånen till löpande utgifter. 16% för att betala av andra lån. Vad tycker du om det? Jag har till och med noterat att det förekommer att man tar den här typen av lån för att spela. Både på internet och på andra spelformer. Jag tycker det är märkligt. Man ska vara försiktig med sin privatekonomi. Hur tycker du att ni har lyckats bekämpa ungdomsarbetslösheten? Vi har ju försökt göra ett antal viktiga åtgärder i förra våren. Bland annat få till stånd ett lärlingssystem. Stärka upp skolan så att färre lämnar skolan utan ordentliga färdigheter. Nu har vi sett en viss nedgång. Det är framförallt bland unga människor och inte minst unga män som det sker en väldigt snabb sysselsättningsökning. Och det tycker jag är glädjande. Men när det gäller långtidsarbetslösheten för ungdomar så var det första veckan i år
2590 fler ungdomar som hade varit arbetslösa i mer än 100 dagar jämfört med motsvarande vecka 2006 då det alltså var socialdemokratisk regering. Hur är det möjligt? Det är högkonjunktur nu och ändå har långtidsarbetslösheten bland ungdomar ökat. Ja, det sammanhänger med att vi har skalat ner de arbetsmarknadspolitiska åtgärderna riktade mot ungdomar. Och det har vi ju gjort därför att under högkonjunktur så är det ofta så att de som står närmast arbetsmarknaden får jobb först. Och då bör man inte ha så mycket arbetsmarknadspolitiska åtgärder inriktade på ungdomar. Så inkluderar man åtgärderna så har ju ungdomsarbetslösheten minskat. Och tittar vi på sysselsättningen så är ju ökningstakten kring 10% bland yngre och den är väldigt hög bland unga män. Men är det bättre att ungdomar i över 100 dagar står utan jobb än att de är i en AMS-åtgärd? På vilket sätt är det bättre? Alltså jag tror att arbetsmarknadspolitik är viktigt. Den ska användas till ungdomar när vi har problem på arbetsmarknaden med att hitta vettiga sysselsättningar. När vi har de största antalet nyanmälda lediga platser på 30 år, då ska man skala tillbaka åtgärder riktade till de som står närmast, till exempel ungdomar, och det har vi gjort. Plus att, låt mig ändå understryka det, att det vi har gjort i termer av lärlingsutbildning, sänkta arbetsgivaravgifter och därtill en viss uppstramning av A-kassan är ju sånt som kommer att ha positiva effekter på ungdomsarbetslösheten. Tror du det är nyttigt för ungdomar att börja sin yrkeskarriär med att vara arbetslös under lång tid till och med högkonjunktur? Jag tror det kan vara väldigt besvärligt. Nu vet vi ju dock att unga människor har normalt sett mycket kortare arbetslöshetstider och framförallt i högkonjunktur lättare att komma in på arbetsmarknaden. Och då är det bättre att de arbetsmarknadspolitiska åtgärderna riktas mot grupper som står lite längre ifrån. Igår kom en rapport som visar att Sverige nu har en inflationstakt på 3,5%. Vad är din kommentar till det? Låt oss till börja med att konstatera att den underliggande inflationen, den som Riksbanken till exempel styr utifrån, den ligger på 2%, så att vi inte överdriver problemet. Och vi och de flesta andra bedömare räknar ju med att inflationen sen går ner något de närmaste åren. Men låt mig bara invända, den underliggande inflation du talar om, det är inte den inflation som möter konsumenterna. De får betala den totala inflationstakten. Nej, men då har vi ju sett att energipriserna har gått upp. Vi har sett att matpriserna, inte minst på grund av lite dåliga skördar, men också... Men det drabbar väl konsumenterna? Jo, men det har gjort att vi har en internationell uppgång som vi ser i hela Norden, och som vi ser i USA och som vi ser i England. Och den har även slagit i Sverige. Det som är viktigt är att vi kan se till att svenska förhållanden inte bidrar allt för mycket till att priserna stiger. Föranleder det några åtgärder från regeringen? Ja, vi har gjort mycket för att förbättra arbetsmarknadens funktionssätt och göra att fler kommer i arbete. Och det gör ju att man klarar av att växa lite grann mer utan att det leder till inflation. Men jag vill ändå påpeka att vi också ser nu rätt tydliga tendenser till att den internationella konjunkturen mattas av. Så jag tror att vi har en dubbelhet här. Det är inte i första hand på 1-2 års sikt stigande priser som vi kommer att se, utan det är en lite mer dämpad tillväxt. Det här är den högsta inflationstakten sedan början av 90-talet. Är inte rätt underbetyg? Nu är det ju så att vi har prisstabilitet, mål på 2%. Ibland ligger den lite över, ibland ligger den lite lägre. I genomsnitt har inflationen legat väl under 2%, och då kommer den ibland ligga lite högre. Och sammanhänger det med internationella faktorer som till exempel livsmedelspriser och bensin, då känner jag inte någon väldigt stor oro för det. Ni sänkte skatterna vid årsskiftet. Hur klokt är det att ge folk mer pengar när inflationen har ökat? Ja, det gjorde vi för att det skulle löna sig bättre arbete och att arbetsmarknaden skulle fungera bättre. Och det är det som har gjort att Konjunkturinstitutet och EU-kommissionen och andra har konstaterat att våra åtgärder gör att fler människor kommer tillbaka i arbete i ungefär samma omfattning som det leder till en ökad efterfrågan. Vad är skattesänkningar värda om de riskerar att ätas upp av räntehöjningar? Nu kommer ju skattesänkningar i första hand leda till att fler människor kommer i jobb och att arbetsmarknaden fungerar bättre. Och då är det väldigt viktigt, därför att svensk ekonomi har haft ett problem med att vi inte riktigt förmått att skapa så många jobb som är nödvändiga. Vid sitt sammanträde i juni i fjol konstaterar Riksbanken att man måste höja räntan på grund av dels de högre löneavtalen, men också på grund av en mer expansiv finanspolitik än vad man hade räknat med. Det betyder ju då att er politik indirekt tvingade dem till att höja räntan. Hur bra är det? Nu har det gjorts ett antal bedömningar av den frågan, och slutsatsen generellt från till exempel Konjunkturinstitut och EU-kommission och vår egen analys är ju att vår politik leder till att fler människor kommer i arbete och att arbetsmarknaden fungerar bättre. Och det är precis den typ av åtgärder man ska göra i en högkonjunktur. Jag vill också påpeka att vi i budgeten tog en del rätt tuffa beslut för att säkra en hög grad av finansiering av de skattelättnader vi gjorde. Så att vi har fört en politik som bidrar till att Sverige kan växa utan allt för stora inflationstendenser. Men om Riksbanken konstaterar att man måste höja räntan på grund av att ni har varit för generös med pengar helt enkelt, det låter väl inte särskilt bra?
Nu är det ju inte riktigt så det är, utan Riksbanken har höjt räntan för att de ska fullfölja sitt uppdrag. Och de ska värna prisstabilitet och det stöttar jag dem i och de ska ha sitt oberoende. Det vi har gjort och vårt ansvar det är att bidra till att fler människor kommer i jobb. Därför att när människor står utanför arbetsmarknaden även i högkonjunktur så tyder det på att svensk ekonomi inte riktigt fungerar så väl som man kunde hoppas. Vilka löften kan du ge pensionärerna? Får de höjd pension eller lägre skatt eller något sånt före valet? Ja, det kan jag definitivt säga att när det gäller fattigpensionärerna, de med de mest utsatta ekonomiska förhållanden, framförallt äldre kvinnor, så har ju vi sagt att vi vill göra en förbättring av deras ekonomiska förhållanden. När kommer det att ske och med hur mycket? Ja, det vill jag inte gå in på, men det bör göras och det ska definitivt klaras av före valdagen. Men det är alltså ett löfte till dig att den så kallade garantipensionen, den kommer att höjas före nästa val? Nej, det vi sa i valmanifestet var att vi skulle höja framförallt bostadstilläggen. Man kan naturligtvis titta på lite olika tekniker för det. Och jag vill inte binda mig för någon enskild, men ekonomiskt utsatta grupper som till exempel äldre kvinnor, där tycker jag det finns starka skäl att försöka göra. Flera av regeringspartierna, Centern och Kristdemokraterna, har krävt att garantipensionen just höjs, men du är inte beredd att ge det löftet. Det finns flera olika förslag. Det kan handla om förbättrade bostadstillägg, det kan handla om garantipensioner, det kan handla om åtgärder på skattesidan. Jag är beredd att diskutera olika. Ungefär mycket handlar om i pengar? Ja, det vill jag återkomma till när vi kan bättre bedöma hur det ekonomiska utrymmet ser ut. När träder den utlovade sänkningen av arbetsgivaravgift för vissa tjänsteföretag som restauranger, frisörer och bilverkstäder? När träder den i kraft? Så snart vi kan säkra en förslag som vi tycker fungerar väl. Vi har ju under processen med EU fått ett tillägg att företagen inte kan få lättnad om de har fler än 250 anställda. Det är en komplikation som försämrar förslaget. Så när blir det? Ja, nu måste vi ha en beredning ihop med Skatteverket för att klargöra hur det här kravet från EU-kommissionen ska kunna infogas i svensk skattelagstiftning. Och det kan ta en liten tid. Men jag har sagt att under våren, sommaren, kommer vi kunna ha ett förslag framme. Hur bra är det med den här gränsen på 250? Det måste ju innebära att den som har 249 anställda inte vill anställa fler. Och den som har 255 frestas att säga upp folk för att komma under gränsen. Ja, gränsen är inte bra alls. Det centrala här är att vi vill lätta på skattebördan på den här typen av tjänster för att det kan ge väldigt många jobb. Någonstans mellan 10 till 40 000 jobb. EU-kommissionen har sagt att de insisterat på att man ska ha en sån här gräns. Den är inte bra, den förbättrar inte förslaget. Och vi måste därför se över hur vi ska utforma regelverket så att det får minsta möjliga dåliga effekt. Svenska folket blir allt mer pessimistiskt om den ekonomiska utvecklingen enligt opinionsundersökningar. Har de skäl till det tycker du? Ja, vi ser ju en avmattning internationellt med amerikansk bolånemarknad och tydliga återverkningar på svensk export. Så det är ju troligt att det blir lite lägre tillväxt. Hur mycket lägre? Ja, det handlar om en betydande nedrevidering i förhållande till de prognoser vi har tidigare haft. Men specifika tal ska vi återkomma till när vi lägger vår proposition. Kommer arbetslösheten stiga under slutet av året som AMS har förutspått? Jag tror att arbetslösheten och framförallt sysselsättningen kommer att utvecklas starkt också under det kommande året och även under 2009. Men där får vi också följa utvecklingen noga och ha beredskap att vidta ytterligare åtgärder om det krävs. Till sist, vad tycker du om Charlotte Kalla? Jag tycker det är fantastiskt att se svenska idrottsmän och svenska idrottskvinnor prestera och se den glädje vi såg på idrottsskalan över vad de har åstadkommit. Och det gäller även Kalla. Så jag tycker det är otroligt roligt att följa den typen av prestationer. Och nu ska både du och ni tittare få se en intervju med Charlotte Kalla och Gunde Svan. Nu kommer hon! Nu kommer rycket! Nu går hon upp jämsides och så tar hon den där Jajamän! Kurvan. Lätt! Och hon har 10 meter! Hon har 10 meter direkt och vilken tempoväxling! Det är en helt annan... Var får hon krafterna ifrån? Var får hon krafterna ifrån? Hur överraskad är du över det här genombrottet? Ja, jag har inte hunnit smälta allt än. Det kommer att ta några dagar innan jag kommer förstå vad som har hänt nere i Europa. Vad är din förklaring till att du har blivit så mycket bättre till i år? Ja, jag har fått himla bra träning under sommaren och hösten. Och vi har varit ett grymt gäng som har tränat tillsammans i landslaget. Inspirerat varandra nog oerhört. Men har uthålligheten ökat eller är det tekniken som har förbättrats? Eller mer konkret, vad är det? Ja, det är bägge delarna. Jag har blivit starkare fysiskt och sen har jag även jobbat en hel del med teknik och fått vissa grejer att sitta
bättre än tidigare. Och sen verkar det som att i den klassiska åkningen så har du tagit ett steg framåt. Du kom tvåa trots att du ramlade. Ja, nej, det var verkligen ett lopp med mycket kämpa i där på slutet. Det gällde verkligen att bita i. Du har de bästa konditionsvärdena som har uppnåtts på en svensk, i varje fall skidåkerska. Ett av de bästa testvärdena i världen bland skiddamer. Vad betyder det? Ja, det betyder inte så mycket mer än att det är kul för mig själv att följa upp, eftersom att vi testar regelbundet både på hösten och våren. Och så är det kul att se hur man utvecklas, men det är mycket som ska till därtill. Vad är ditt mål nu? Mitt stora mål är OS i Vancouver 2010 och VM året innan är ett viktigt delmål. Och målet är OS-guld? Ja, få kliva överst på en OS-prispall. Du tjänade runt 1 miljon på segern i Tour de Ski. Kan det bli så att du som en del andra skidstjärnor måste lämna landet för att slippa betala för mycket skatt? Nej, jag bor i Sverige och då ska jag betala skatt i Sverige. Vad ska du göra med prispengarna? Oj, det har jag ännu inte bestämt mig, men jag skulle hemskt gärna vilja få utomlands med min familj. Tänker du fortsätta att ha pappa som manager? Ja, vi får se vad han kommer att ha för någon roll i framtiden. Hur hanterar du de stora förväntningarna så att det inte går för dig som det gick med Per Elofsson? Ja, det gäller att nu lära sig att säga nej nu. Och sen gäller det att jag får åka skidor. För det är det jag tycker är roligt. Och får jag inte träna och ha roligt, då kommer jag inte leverera några resultat heller. Till sist, vad betyder Tärendö och Tornedalen för dig? Det är hemma på riktigt. Det är riktigt skönt när jag får komma hemma och packa upp väskan. Tack så bra. Tack. Hur förklarar du Charlotte Kallas genombrott i år? Ja, tränarna har ju sagt under ganska lång tid, redan från junioråldern, att här har vi någonting utöver det vanliga. Och nu börjar ju träningen ha gett resultat och hon har ju lagt ner ett fantastiskt arbete på just att förbereda sig. Och framförallt för Tour de Ski så har hon ju siktat på det här som en formtopp. Och det har gått efter alla reglerna och alla teorier och det har stämt för en gång. Skulle jag säga. Det är ganska svårt om man är ung och grön så att säga, att få till det, då det verkligen gäller. Vad har hon förbättrat till i år? Ja, nästan allting skulle jag vilja säga. Hon har en helt annan stomme att stå på, en helt annan mängd träning bakom sig och är starkare helt enkelt. Sen har hon ju en förmåga som få har att kunna träna väldigt hårt och väldigt länge utan att bli skadad och sjuk. Vilket gör att du får fler timmar i kroppen än vad många andra har redan fått. Hur ska ni undvika att det går för henne som för Per Elofsson? Ja, det är väl våran stora utmaning i det här läget. Jag pratade med Vegard Ulvang i backen där på Tour de Ski och han sa direkt att nu må du lära dig jämta ett ord, sa hon. Och det var att säga nej. Att inte tacka ja till alla jippon som dyker upp när man ska äta soppa i bild och allt vad det kan vara för någonting för att det ska se roligt ut och sådär. Utan att man får verkligen renodla så att hon får ha kvar sitt fokus på att göra det som hon tycker är roligast av allt, att åka skid. Hur ska ni lära henne att hantera förväntningarna? Det talas redan idag om att hon kan bli lika stor som Gunde Svan. Ja, det är kanske svårare att träna på det, men i och med att hon har den vinnarskalle hon har så har hon i sin värld redan, tror jag, kommit ganska långt på den biten. Men det är någonting som man måste växa in i. Det är svårt att lära sig rent från våra erfarenheter, tror jag. Har hon inte blivit ännu bättre i klassisk stil i år jämfört med i fjol? Det tycker jag verkar vara det stora framsteget under Tour de Ski. Hon kom tvåa trots att hon ramlade. Ja, jo, det är väl där hon har höjt sig mest kanske. Hon har haft det mindre glapp mellan skate och klassiskt i år än vad det har varit, så det stämmer nog. Och det är ju den svagaste, det du känner mest på att förbättra, typ på en världscup eller på totala världscupen eller på Tour de Ski. Det du är sämst på, det känner du mest på att höja så att säga. Hade du trott på att du redan under första säsongen som landslagschef skulle få det här genombrott? Nej, jag trodde att det nog skulle ett par, tre år i alla fall. Men vi trodde ju många att det skulle komma, men absolut inte så här fort. Välkomna nu Kjell-Olof Feldt, socialdemokratisk finansminister 1982 till 1990 och Pernilla Ström, före detta liberal ledarskribent och numera småföretagare. Kjell-Olof Feldt, hur allvarlig är en inflationstakt på 3,5%? Nej, inte på det sättet den har kommit till.
än så länge. För det är inte ett inhemskt kostnadstryck som driver upp priserna. Däremot så kan det ligga dolt i det här. För den här snabba ökningen av sysselsättningen betyder att produktiviteten, alltså arbetsresultatet per timme, antagligen blir mycket svagare. Och då ökar kostnadstrycket. Och sen beror det på hur man hanterar den ekonomiska politiken, om det kommer att bryta igenom i en riktig kostnadsinflation av den typ vi hade på min tid. Ja, du fick ju uppleva det här. Hur stor är risken att den biter sig fast, den här inflationen? Ja, det är ju jag tror framförallt att fackföreningsrörelsen har lärt sig en del av katastrofen på 90-talet. Och vad inflationen ledde till vad det gäller reallöner och arbetslöshet. Jag tror att den risken, Anders Borg löper inte samma risk som vi gjorde på 80-talet när den här lärdomen inte fanns. Pernilla Ström, vad säger du om Borgs kommentarer till inflationstakten? Jag tycker väl de är korrekta. Alltså, om man tittar på vad det är som har drivit fram inflationen så är det ju inte så mycket skattesänkningar som du försökte antyda, utan det är ju energipriser, det är livsmedelspriser. Men det är klart att det är ju illavarslande om det är så att människor börjar tro att inflationen är på väg tillbaka, för det kommer ju återspeglas i olika kraven. Som tur är så har vi numera en fristående oberoende riksbank, och det hade inte Kjell-Olof på sin tid. Men samma oberoende riksbank har just talat om en alltför expansiv finanspolitik som orsak till höjda räntor. Ja, det är inte huvudorsaken. Vad säger du om löneavtalen? Vilket betydelse har de haft? Löneavtalen, det var ju en besvärlig lönerörelse, och jag tycker det var lite illavarslande faktiskt senast. Speciellt tycker jag, alltså diskussionen här kring handelsavtalet och med lönerörelsen. Det var besvärligt, för det fördes en diskussion om vad det är för faktorer som ska styra lönerörelsen och vem som ska leda den framöver. Och där tror jag att man måste se upp, för jag tror tyvärr att det fackliga minnet kan vara ganska kort. Jag ser du om löneavtalens betydelse? Ja, de spelar en enormt stor roll, särskilt när nu det är tjänstesektorn som växer sysselsättningsmässigt. Och där varje krona man lägger på lönen kommer att slå rakt igenom fram till priset för konsumenter. Och det är klart, det här är det klassiska dilemmat, tycker jag, för regeringar som har bundit sig vid att sysselsättningen är det viktigaste. Sen börjar inflationen titta fram, och vad ska man välja? Därför att attacken mot inflationen nu riskerar ju att flytta upp arbetslösheten igen. Och mycket av det Anders Borg och hans kollegor har sysslat med visar sig inte fungera i en ekonomi där vi börjar få inflationstendenser. Det hjälper inte att öka utbudet. Vad tror du Riksbanken kommer att göra? Kommer den att höja räntan trots att tillväxten avtar, eller som man tror att det utomlands snarare blir räntesänkningar? Ja, och vad Riksbanken tar sig till, det är omöjligt att förutsäga. Vad tycker du den borde göra? Jag tycker nog att den borde höja räntan en gång till åtminstone. Trots att tillväxten avtar? Ja. Ja, för att bromsa, vi talar om utveckling på kreditmarknaden och så vidare. Och det är viktigt att Riksbanken demonstrerar att inflationen är deras jobb att hålla nere. Och då ska den inte sitta och titta på tillväxten, den ska titta på inflationen. Vad säger småföretagare Ström då? Småföretagare Ström säger att jag tror att Kjell-Olof har rätt, men jag tror att Riksbanken kommer ligga stilla. Kan vi vara på väg mot stagflation, alltså inflation trots stagnerande ekonomi? Det är ju lite tidigt att säga det nu. Ja. Alltså med stagflation, det var ju de här förskräckliga perioderna när vi hade 10% i inflation och vi hade hög arbetslöshet. Vi är inte där än, så det är lite mycket att man målar fram på väggen just nu, tror jag. Kjell-Olof Feldt, hur klokt var det att sänka skatterna vid årsskiftet nu trots att det fanns klara inflationstendenser i förväg? Nej, jag tror inte det var särskilt klokt. Jag tror inte heller att de här skattesänkningarna spelar så stor roll för viljan att arbeta eller läget på arbetsmarknaden. Däremot förvärvsavdraget som nu kom tillbaka tror jag var en väldigt viktig sak. Man kunde ha nöjt sig med det. Vad säger du? Jag säger så att tidigare, alltså jag är ju småföretagare och arbetsgivare, och tidigare så grät jag 2 gånger i månaden. Den 25:e när jag skulle betala ut lönerna och såg hur lite det blev över efter skatteavdragen, och den 12:e när jag skulle betala in arbetsgivaravgifterna. Jag gråter fortfarande den 12:e, så där tycker jag att man har väldigt mycket kvar att göra när det gäller arbetsgivaravgifterna. Men det har skett en markant sänkning av inkomstskatten, och det tycker jag är väldigt, väldigt bra. Vad tycker du övrigt om regeringspolitik gentemot er småföretagare? Ris och ros tycker jag. Jag tycker det är väldigt bra att man ändrar nu med momsdeklarationerna så att man redovisar den varje kvartal. Det kommer bli en lättnad att slippa skicka in det där varje månad. Jag tycker det är väldigt bra att man slopar revisionsplikten. Sen finns det ju väldigt mycket regler och mycket konstigheter som återstår att göra. Men vi får väl se vad de levererar. Kjell-Olof Feldt, vad tycker du om Anders Borgs ekonomiska politik i allmänhet? Ja, han är ju en unik finansminister. Han fick starta i en högkonjunktur, starka statsfinanser och sysselsättningen på väg uppåt. Och jag tycker att
han har nog gjort en hel del saker som var bra. Men han håller på med för mycket på en gång. Jag tror han kommer att få svårt att hålla ihop trådarna med den ekonomiska politiken med den hastighet som han nu går fram. Man kunde kanske tänka sig en viss tankepaus i den ekonomiska politiken att överväga innan man börjar ta nya steg. Sen har han krånglat till skattesystemet, tycker jag. Det tycker Pernilla är bra. Det tycker jag inte är bra. Vad är det för krångel du syftar på? Ja, ta det här med hushållsnära tjänster och sänkt arbetsgivaravgifter för vissa företag, men inte för andra. Det är alltså någon slags skatteingenjörskonst de håller på att komma tillbaka, som jag trodde vi skulle vara på väg bort ifrån. Det är väl egentligen, om jag har några kritiska synpunkter, så handlar det om det. Ändå låter du inte alls lika kritisk som dina partivänner när man hör dem i debatten. Nej, det kanske jag inte gör, men jag har inte heller samma mål för mina inlägg som de har. Och jag vet hur svårt det är att hantera ekonomisk politik. Och det som den här regeringen försöker göra är kanske det omöjliga, att både pressa ner arbetslösheten ytterligare och behålla starka statsfinanser och låg inflation. Vi har inte sett om det går att göra. Har regeringens åtgärder bidragit till fler jobb än det annars skulle ha kommit, även bortsett från högkonjunkturen? Ja, de påstår det. Jag är inget vittne. Vad tror du? Ja, jag tror säkert att en del jobb har kommit till som ett resultat av att det har varit en relativt expansiv politik. Vad säger du, Pernilla? Ja, det är helt övertygad om. Alltså, vad den här moderatledda regeringen faktiskt har gjort, vilket man ska glömma, vilket tidigare regeringen har gjort, de har återupprättat arbetets värde. Och där tycker jag de har varit konsekventa när det gäller arbetslinjen, och det länder de som heder. Varför är de så dåliga opinionssiffror då? Ja, det gäller inte bara att göra rätt saker, det gäller att tala om att göra rätt saker också. Är de dåliga på det? Ja, de kanske inte rätt folk där. Vilka syftar du på då? Alltså som kommunikatörer. Det handlar inte om finans- och statsminister. Nej, absolut inte. Vad är din förklaring, Kjell-Olof Feldt, till de dåliga opinionssiffrorna? Ja, det är svårt att säga annat än att... jag tar ett exempel som retade folk. Det var när man både sänkte förmånerna i A-kassan och höjde avgifterna. Och som marknadsföringsidé, det är den bästa. Så nu får ni en sämre vara, men ni ska betala mer för det. Och det är väl den typen av reaktion som har kommit fram hos folk. Jag tycker det här är lite hjärtlöst. Men flåsigt också att göra allt på en gång. Samtidigt så fick de som jobbar ju sänkta skatter, men du tyckte inte att det räckte då? Ja, det tror jag folk tittar på med olika ögon. Det ena, är det rättvist att göra som man gjorde med A-kassan? Och det tror jag, det får man nog slita med ett bra tag till innan folk accepterar den uppläggning man nu har av arbetsmarknadspolitiken på den kanten. Andra delar kan jag ha samma uppfattning som Pernilla, att man har gjort en del bra saker också. Är det kört för regeringen? Nej, definitivt inte. Tror jag inte. Det är ju jättestor skillnad mellan... Ja, men det är långt till valet. Vi vet att det händer väldigt mycket på slutet. Med det så får jag tacka er. Tack ska ni ha. Återigen, för vilken gång i ordningen vet jag inte, är försvarets ekonomi i fokus. Pengarna räcker inte till, meddelar försvaret, och offentliggjorde idag ett sparprogram som bland annat innebär att flygtiderna för stridsflyget nästan halveras och att de flesta värnpliktiga hemförlovas en månad tidigare. I sig är det inga astronomiska sparbelopp det handlar om, och hade det inträffat för första gången hade det kanske inte varit så anmärkningsvärt. Men nu har det skett tidigare också under socialdemokratiska regeringar, och det är svårt att frigöra sig från misstanken att den ekonomiska kontrollen och styrningen i försvaret är bristfällig. Vore det inte för att det också kan handla om att politikerna tillför försvaret nya uppgifter utan att tillfölja och kompensera, vore det frestande att rekommendera att försvaret sätts under förmyndare. Men vem skulle i så fall vara sån? Tack för att ni tittat. Gör det gärna nästa tisdag också. Då ägnar vi programmet åt två framgångsrika svenska kvinnor. Den ena med en unik dubbelroll, den andra en av Sveriges roligaste. Ha det bra till dess. Detta är en riktig show nu! Det här och lite till pratar vi om i garage i vår. Måndagar 17.00 i ettan.
Tänk att bara få ge sig iväg mot nya platser, ny mat och ny musik. Faktum är att musik är lite grann som mat. Det ser väl en spindel. Man måste orka leta för att hitta det där extra. Jag tror inte ni fattar. Historiens vingslagar. Och det ska vi göra nu under 6 program. Jag är ute på en resa. Jag lovar att vi kommer hitta fantastisk musik. Premiär för Pappas kappsäck 24 januari. Konståkning från Zagreb, Kroatien. 22-27 januari i SVT. Det mesta av det bästa från poppens underbara värld i London Live. Fredagar i tvåan. Omid Jalili.